Jaha, gott folk. Fick ett meddelande alldeles nyss. Ja, och så här ligger det till. Det är så fruktansvärt svåra förhållanden. Det är som att titta på en fotbollsmatch. Där fotbollsspelarna håller på i 10 timmar och letar efter bollen. Och det blir inte ens någon match. Ingen har fått något. Det är helt sjukt, Petter. Ja, men alltså det är för svåra vatten. Jag vet. Så vi avslutar faktiskt för dagen, så får vi se vad som sker, om vilka ramar vi får tävla vidare inom. Och det var det. Det är så här det är fiske, men det ska ju vara underhållning också. Så. Det är inte alltid som på Instagram. Så är det. Så det blir nya tag en annan dag någon annanstans. Ja. Lake X with a twist. Så ja, ni får klippa till det. Ja. Perchfight arrangeras av sportfiskeprylar.se, Sveriges ledande sportfiskebutik. Dessutom, ett stort tack till våra sponsorer. Atlantica, försäkring för hela ditt båtliv. Leech, polariserande solglasögon för sportfiskare. Garmin, ta ditt fiske till nästa nivå. Ursuit, safety and comfort for extreme conditions. Sportfiskarna, Sveriges sportfiske- och fiskevårdsförbund. Humminbird, simply, clearly, better. Minn Kota, fish for more. Fishline, Sveriges största flugfiskesortiment. For all our friends outside of Sweden, don't miss our international e-commerce sportfishtackle.com. Efter 2 tuffa dagar med översvämningar och abborrar som stundtals vägrat att äta har vi rört oss söderut och flyttat fram produktionen en hel månad. Nu befinner vi oss vid en ganska karg och klar sjö i mitten av vårt avlånga land och teamen, de börjar göra sig redo för andra halvlek av Perchfight. Nu kör vi! Som ni ser tävlar vi i totalt 4 dagar, vilket gör att halva tävlingen är kvar. I vanlig ordning plockar teamen poäng för varje dag samtidigt som man samlar sina största fiskar under alla dagar och efter finalen adderar till sin Big Five. Söders har fullkomligt dominerat och just nu relativt ohotade i toppen. Men med hela 2 dagar kvar kan allt hända. Det är dags för dag 3 av Perchfight Lake X Edition. Ja, nu är det höst. Nu är det höst. Varma kläder på. Ja, lite andra förutsättningar. Ny del av Sverige. Ingen storm, ingen regn. Förhoppningsvis hungriga abborrar. Massor med stora hungriga abborrar. Vi blev ju lite bortblåsta där sista dagen. Så att vi har skjutit upp där nu en månad ungefär. Och det är jäkligt kallt och fint. Bra förutsättningar. Ja. Känns som att det gillar ju det här abborrvädret. Ja, och vi är ju storfiskvibbar. Så att vi får bara fortsätta på det. Vi ligger ju bra till. Det var lite snopet för oss att det bröt sist. Ja. Men nu ska vi göra allt för att vinna det här. Ja, vi kommer ta hem där utan problem. Nu kör vi. Ja. Sjukt klar sjö. Sjukt klar sjö. Jättefint vatten. Kan vara kinkiga abborrar då. Kan vara. Men å andra sidan sådana här klara vatten. Du behöver inte fiska direkt på abborrarna utan de ser långt. Så de kan ta betarna. De behöver inte pricka dem liksom. Det blir spännande. Det här blir superspännande. Det här fisket är något som både du och jag gillar. Nu är det lite mer, förhoppningsvis lite mer samlad fisk. Kanske att man kan pilla upp dem med lite hårdbeten. Lite, ja, vi har en bra plan, tänker jag. Vi har en bra plan, ja. Vi har kollat lite sjökort här igår. Eller det vi fick reda på. Ja. Kolla lite och markerat ut några platser. Så att vi taggade 1000. Absolut, vi hoppas att det här blir skitbra. Ja, kör vi. This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot on my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stayed down, never switched up. Only thing changed was the game. Watch the game change, yeah. 400 meter kvar, Adam och det kommer. Han kommer på innerkurvan, det är 350, 200, 150 meter Söders går ut. De tar täten! Du, är en himla stor sjö, David, men jag tror vi verkligen måste hitta en plats där vi ser att här finns det fisk. Ja, det här ser bara så här halvintressant ut och jag känner att vi vill ha någonting som är riktigt intressant. Vi hade väl några lite sundliknande ställen kanske som var lite
heta. Ja, men vi letar vidare lite så ser vi vart vi kommer. Absolut. Nu är det dags att dra första kasten i sjön. Vi hittar lite bytesfisk i alla fall som vi börjar på. Vi har ju inte riktigt en aning om vad det är för typ av fiske som gäller här, men det är något att börja på i alla fall. Något som känns som ett säkert kort, och apropå säkra kort så börjar jag helt enkelt med en vanlig jigg. 20 grams jigskalle, det är ganska djupt. Ganska bra bastaktik att bara starta dagen med. Ja, jag har en bra känsla. Men sånt här fiske, det här är inte världens lättaste fiske. Vi måste fiska oss relativt fort fram till fisken, tror jag. Och jag tror att det kommer vara ett djupare fisk här. Vi vet att det ska finnas siklöja, det ska finnas norsk i den här sjön. De lever ju främst längre ut i vattnet. Men just den här tiden på året, då leker faktiskt siklöjan. Och de brukar kunna leka lite så här grundare strömsatta sund. Och drömmen skulle ju vara att vi hittar verkligen någon sån här ansamling av siklöja. För då kan det stå mycket grova abborre där. Så att leta runt på lite djupare vatten efter just siklöjestim. Det tror jag är vår första plan. Men det är som sagt, vi vet ju inte hur goda bestånden är i den här sjön av de olika bytesfiskarna. Så att vi får se. Vilka är det där då? Westin, va? Största utmaningen i en sån här sjö som är otroligt stor och har sjukt mycket olika djupområden och jättemycket fina platåer och grejer. Största utmaningen är ju att hitta de där sweet spotsarna. Det går nog att hitta både på lite överallt, men att hitta där det är liksom en stor mängd med stor fisk. Alltså det finns garanterat sådana områden i den här sjön. Att hitta de områdena, det gäller ju att ha lite medvind liksom och springa på. För vi har kanske 100 potentiellt fina områden, men 85 av dem kommer vara antagligen ganska dåliga. Så det gäller ju att verkligen leta och ha lite tur och springa på det där bra stället. Men förhoppningsvis med 6 båtar, det brukar alltid vara någon som hittar en sån där riktigt bra område. Hoppas att det är vi. Sjön är uppdelad i 3 delar och vi sjösätter i den nordligaste så att säga. Så att vi har markerat oss hela vägen genom sjön. Så fördelen med ett öppet spelfält som detta är ju att vi kan prova alla spots rent krasst. Tills vi hittar någonting värt att köra på. Vi taggade till tänderna och vi hoppas på revansch mot föregående dagar. Ja, det här kommer bli riktigt bra. Bara vi hittar fiska så blir det skitbra. Där är Danne i alla fall, det är så jävligt säkert. Herregud. Jag har glömt att stänga av poletterna. Hittar vi bara en betesfiskansamling någonstans här, då är det... Söder, va? Ja. Där sitter den. Är det så? Ja. På Jörk. Var det? Liten. Fisk. Den tar du själva. Jag testar att kasta upp. Jaha, första. Jag tänker vi försöker vara lite hemliga. Söder kom in här. Vi vill inte visa de där rackarna. Det är fina abborre. Ut över ryggen där, Mark. Eller ut över... Ja. Kul. Nej, det är 6,7 grader i vattnet. Hovar de? Nej, men det var en liten, men den var godkänd säkert. Jag såg den ju. Då borde den vara godkänd. Första hörni, på jerkbait. Lite för liten. 29 centimeter, så den får inte räknas. Han flippade den, så att den kan ju inte varit en kilo direkt. Det är så sjukt svårt att se dem om det är så här mycket struktur. Jag får en känsla att det är mycket där fisk här alltså. Här ja, där och den här. Tick. Alltså. Ska vi lägga en ankring på den här toppen och sen en på den andra? Bara gör vi snabbchecker. 29. Ja, dagens första. 29 centimeter, så det är en kort centimeter som saknas. Men det är, ja, vi får väl se. Med lite tur så finns det mer fisk här. Bra. Stod inne på trappan. Det var någon post uppe innan också. Men det var ju inte så att det tjonga grejer direkt.
Men det skulle vara kul att bara fylla papper känner jag. Ja, det har varit så jävla kul. Nu har vi krigat oss igenom ganska stökigt sund för att komma ner till nästa sektion. För det är typ 3 sjöar som sitter ihop. Och här öppnar det upp sig och blir ett stort djupområde. Så går det som en liten kil här som är 8 meter djup. Blandat sand och sten då. Och det såg ut som det stod några fiskar här omkring. Och vi såg ett stim med småabborre också. Så vi ger det några kast här. Det är väldigt klart vatten. Är de aktiva och är de här så borde det märkas ganska fort. Abu glider precis förbi oss här nu. Så det känns ju skönt att vara först på bollen på nästa del av sjön då. Annars brukar alltid Tobbe vara snabb på att dra till skumma ställen. Men resten av lagen stannade i första systemet, eller första sjön. Så det blir intressant att se vad det här blir. Det är sånt här man vill se nu på hösten. Rejäla betesbollar som samlas på kanterna, ofta från liksom, här är en så här stor djupgrop och så grundar upp mot ett sund, står den där betesbollen där. Och sådana där platser kan det ju stå abborre vid. Alltså det är säkert abborre här någonstans. Sen så behöver de inte vara och jaga det där stimmet hela tiden, så att det gäller att ha rätt tid, rätt plats. Men det här är något man skulle kunna återkomma till. Det är intressant ändå att vi hittar rejält med bytesfisk ganska tidigt. Ja, men det var ju trevligt att vi hittade någonting som vi kan slänga lite på. Sen har vi inte haft några direkta säkra hugg så, men det är ändå någonstans där abborren borde vara. Oh yeah, David. Oh yeah. Ja, men det är lite kyligt. Men du har någonting, en västund eller något va? Jag har. Nej, jag är så naken. Ja, en blöt t-shirt. Jag la ut den hela natten för att det skulle fukta till sig. Ja, jag är godkänd i alla fall. Snyggt. På botten? Ja. Behöver du hjälp eller? En hov. Ja, men det är 4. Ja, det är 30 i alla fall. Oh, baby! Kan ju det här. Så jävla gött. Få på pappret. Ja, den är 30 i alla fall. Ja, för fan, den här är godkänd. Ja, första godkända. 56. 560 gram. Kanon. Ja, hörni, första godkända. Jävligt skönt. Det tog ett tag. Vi fick gå över och prova lite. Vi hade några mindre på jerkbait där, men vanlig klassisk tjadjig. 10 grams tungstenskalle. Får hon gå tillbaka. Grymt, Pelle. Kanon! Fan, nu är vi på dem. Det ser ut att vara betesfisk, inte höger. Ja, det är fan betesfisk uppe på grund. Ja, det är bait. Fan, coolt. Nu har jag en. Ja. Oj, den här är bra. Kolla. Den här är bra som fan om det är en abborre. Du med. Ta det jävligt försiktigt med. Är den en borre så... det är nog fan en gädda det. Tror jag det. Eller? Skitnice om du har en abborre. Men vad tror du? Jag vet inte. Den går ju djupt där nere. Det är nog en snipe tyvärr. Men det är en firre. Hello! Vad synd. Ja, det var faktiskt synd. Men det är kul att du är med dragen. Hej på dig lille pike. Men du. Håll. Har du något tång eller något? Vill du ha det? Tack. Vad sa du? Vill du ha tång eller något? Jag tror jag klarar det ändå. Han sitter bra. Ja, det var en fin liten gädda. Quick release på den. Ja. Det var inte rätt art. Det här går det fisk i frivatten på höger nu. Ta dem. Jobba på det.
Står det en gädda här, då är det ju någonting som har fått den att söka sig hit. Vad säger vi, Monger? Ja, det är segt. Alltså, det är ju... Ja, vi gör det svårt. Vi har det väldigt svårt. Jag hoppas att någon annan trillar på något bra. Men svårt. Alltså kargt, väldigt klart vatten. Men jag tror att alltså, hittar man... Det kan mycket väl vara så att fisken kan stå samlad. Eller så är det så att man får jaga runt. Få en här och där. Ja. Med lite tur. Så att... Men jag hoppas i alla fall att någon har roligt. Ja. Nej, men vi får fortsätta harva på. Vi har några ställen till att kolla ut som ser heta ut. Vi hade ett ställe här ovanför oss där vi står nu. Där står Shimano. De har stått där en stund. Vi hann aldrig på där. De kanske har hittat något, för de verkar inte flytta sig därifrån. Men det såg jäkligt hett ut. Ganska hård, eller väldigt hård botten med mycket djup utanför. Just nu är det bara harva på. Det är ingen idé att hänga läpp. Alltså jag tänker det är en klassisk X-förmiddag. Ja, precis. Det är det. Ja, men svårt i början. Ja, så är absolut. Det. Så får man se. Jag känner det på mig att det kommer att komma upp en så här sjukt stor fisk idag. Är det du eller jag tar den? Ja. Jag tror det är du. Hoppas att det inte är brändstam. Fan, sist stod vi tröjor och bara njöt. Ja. Nu är det så här, man står och bara... Jag har funderat på fisk. Nu är det fisk under båten, kolla. Bait. Det är svårt alltså. Det är inte som förr, vet du. Jävlar. Nu gjorde man så här. Så hoppade det upp i båten. Det var bättre förr. Upp, upp. Oh. 1, 2, 3. 4. Det är en partymyra. Dunka ner den där jävla velvispen så tar vi några kast. Jag har inget att förlora. Inte speciellt hett egentligen, men några fiskar. Men det är sten runt om också, så att det gör att de andra kan gömma sig bland stenarna. Så vi får se. Vi har inget att förlora på att ta några kast, eller hur Dirk? Absolut inte. Nu ska de upp. Nu ska vi ta dem. Och de ska vara stora. Där känns. Det kan fan vara en abborre. Vi får hoppas på det. Ja, det kan vara en gädda också. Jag är med i alla fall. Det ser ju lite gäddigt ut. Ja, det där tyckte jag kände en tand. Det är en gädda. Jag kan lägga hoven där och bara hova den. Eller om du hovar den. Gode gud. Man kan bli lurad på de här små gäddorna alltså. I början när de bara står och slår med huvudet där. Jag kände en sån liten pick i tafsen liksom. Då vet man. Nu är det en mördargurka. Vad är det för folk brukar säga? Kärt barn har många namn. Nej. Katt. Katt. Vad är det nu? Ja, din hostning. Mr. Lunga. Den är jättefin. Teamen öser inte direkt upp abborrar just nu och Shimano är än så länge enda teamet med godkänd fisk. Men vi vet att det oftast tar tid att lägga pusslet på Lake X och stora abborrar finns det gott om i sjön. Kör du nu då, Jonte? Va? Vad kör du nu då? Nej. Ja, vad kör du? Kräfta. Ja. Alltså Jonas, det här är inte bra alltså. Nej, det här är inte bra. Vi måste åka vidare tror jag. Jo, men alltså det här är ju packat med betesfisk, men vi får ju ingen fisk. Och alternativet är att jag knyter på en dropshot-rigg. Och tar betesfiskarna. Ja, lite så. Nej, jag tror vi får leta. Verkar inte vara en enda abborre i närheten här. Där har jag en. Ja. Abborre? Jajamän. Det här är en bra abborre då. På botten, långsamt släpat. Säg inte att det är en gädda. Säg inte att det är en gädda. Titta! Quick release. Jag bara släpade den på botten så bara... Jag var helt hundra på att det var en abborre.
Fasen också. Det var ju size med en abborre. Ja, den var ju som en större borre. Ja, second pike. Pike. Ett kast till, sen åker vi härifrån. Japp. Det är så jävla sjukt ju. Ja, nej men de äter ju också. Men de kanske är snabbare att anpassa sig gäddorna. Kanske. Jag tror det. Men vart är abborrarna? Vi måste... Står de... Men då står ju de på grynner. Ja, nu har vi åkt igenom en liten passage här till nästan som en ny sjö. Och direkt stöter vi på några av våra antagonister. Det är Westin som är här och cruisar runt. Och kanske har de hittat någonting, kanske inte, men vi ska se. Det ser ganska hett ut i området i alla fall, så att det borde kunna finnas något att fiska på här tycker jag. Herregud. Ja, satan vad kallt det är. Man är inte riktigt inställd på den här kylan ännu. Alltså. Och du har ju fasen varit du kom hem för 3 dagar sedan från Amazonas. Ja, det är lite skillnad med 38 grader och fukt i värmen, och komma hem hit är det 3 grader och extremt kall värme. Ja, välkommen till Sverige. Rätt åt dig. Att fånga stor peacockbass och grejer. Det är en annan randig fisk. Alltid ha det bra. Var skulle du helst vilja vara just nu då? I djungeln och fånga stora peacocks eller här? Alltså de här peacocksen var ju riktigt roliga. Så jag skulle faktiskt säga att Amazonas djungeln och svettas lite extra, det håller jag nog faktiskt till lite mer än det här just nu. Bra val. Alltså ingen ställe har ju liksom varit hett än så länge. Nej. Det har inte varit något ställe som har stuckit ut med någon mängd med fisk eller någonting alltså. Så benen somnar. Och fryser fast. Kommer söderpögan, eller söderpågarna heter det. Söderperch Bros. De har inte hittat någonting heller. Nej, eller inget speciellt i alla fall. Du får hålla koll på Rocky Mountains här tror jag. Mm. Kom igen nu, Amore. Vad visar du själv? Ge oss en chans bara. Snyggt. Size eller? Nej. Men... Nej. 30 eller? Nej, jag vet inte fan. Det är på gränsen alltså. Fan alltså. Nej. Ja, kanske. Den kan vara 30. Den är ganska lång. Nej, kanske inte. Nej. Oj, nu står tjockis bak i båten. Alltså, firarna är så kalla. Det är så kallt. Den är nog fan inte 30. Nej, fan heller alltså. Det är orimligt många 29 alltid. Det är helt sjukt, vad fan. Tre icke godkända. Mm. Tänk om de hade varit 35 i alla fall. Det hade varit 4 på pappret. Det går till 53. 55 kommer nu. Ja. Nu är vi snart uppvärmda. Det är en bra top 5. Våran Big 5 är fan inte så jävla bra. Alltså. Fast den där fisken platsar in på våran. Ja, vi har inte ens en fisk så att alla fiskar platsar in just nu. Vi har 4 fiskar. Och tog Rappala vägen, de låg hela vägen in eller? De ligger bakom ön. Ja, där ligger de. Eller hur? Ja, det gör de. Ja, vi har flyttat oss en bit och efter en väldigt, väldigt trög förmiddag så hade jag faktiskt
ett hugg alldeles i närheten av lite sten här. Så att, ja, vi får väl se om det står lite fisk i skydd av de här jättestora stenbumlingarna. Måste ju stå och borra i det här. Så här stora vasar ändå. Ja. Tror du inte? Tror du någon som har hittat något bra? Ja, garanterat. Garanterat. Det här är liksom lite sand och sten blandat. Precis. Och omringat av djupt vatten. Det som gjorde att det kändes lite hetare. Ja. Nej, säg inte att det är en gädda. Ja, fuck vad bra Danne. Ja, det var en fin abborre. Oj, oj, oj. Ja. Kom igen. Äntligen. Äntligen lite schysstare fisk alltså. Ja, första kastet på det här haket. Vi hittade ett ställe som är 9 meter djupt där vi ligger. Och så är det djupt runt om. Men det som var lite annorlunda här, för det är jättemycket sten i sjön. Här var det sten och sand lite om vartannat. Det känns som att när det bara är alltså så här tjockt lager med såna här stenar. Finns det liksom ingenting för abborren att liksom stå på. Här är det lite sand och sten blandat. Känns också hett om de nu skulle rikta in sig lite på kräftor och sånt. Så att de faktiskt kan se kräftorna mellan stenarna. Ingen gigantisk abborre, men jättefin start. Och ett jättefint svar. Kolla huvudet, alltså det såg ju mycket större, den är slank. Slank och ful, men en abborre i alla fall. Shadtees 10 cm slim alltså. När vi är så här och man har ingen aning om vad de äter för någonting egentligen, då kör man på ett safeguard. Då blir det shadtees alltså. Så är det med den saken. Ja, det där känns ju ändå fruktansvärt bra alltså. Ja, det där är ändå en fisk. fisk. Runt hela morgonen och inte hittat någonting egentligen som har... Åh nej, nu kommer de där. Fan också stannade de. Jag tänkte jag skulle fejka. Jag vill inte att de skulle se vad vi håller på att ha en fisk. Väldigt smal för att ha en sån stor käft. Fantastiskt för självförtroendet om inget annat. 78. Det var ett bra hugg. Jävlar vad den klippte i. Ja, ingen pardon. Ja, men det står fisk här i alla fall. Får bara simma hem fort. Nu blir man ju lite taggad här. 0,78. Var ju synd, var ju slang som satan, men god start i alla fall. Vi har ju verkligen försökt att hitta någonting som känns... Vi har ju velat hitta liksom abborre som... Ja, men man ser att det här är abborre, ett stimma abborre, men det har vi inte hittat. Så nu blir det blindfiske mellan stenstruktur. Och med tanke på att det var ett kast och en fisk så borde det kunna funka. Gött. Nu har vi kommit till en liten kant här. Jag ska bara försöka komma. Det är någon jävla lina som ligger tvärs över allting. Ligger en lina? Det här är fan straffbart, Jonas. Vad har hänt? Din jävla lina. Men den har inte jag gjort något med. Den har fastnat i något. Och sen har den hängt på. Fy fan. Fy fan det. Fy fan. Det där är fan straffbart det. Ja, men det var inte meningen då. Fy fan. Det här... Han får fatt i den jäveln som har gjort det här mot då ska han fan få höra. Höra hela vägen till Imöra. Are you looking for the products we use in this episode or other cool fishing products? Then visit our web shops to find one of the largest fishing tackle selections in all of Europe. For our Swedish customers, check out www.sportfiskeprilad.se or visit our physical flagship store in Stockholm, Sweden. For our German customers, go to www.sportfishtackle.de, and if you're shopping from other countries, go to www.sportfishtackle.com. We offer good prices, fast shipping and a huge selection of fishing tackle, no matter the genre. Här ska vi stanna lite. Jo, nu har det gått några timmar och vi har inte fått en enda abborre än. Vi har ingen aning om hur det har gått för de andra. Men nu är vi något på spåren. Här kom det lite fisk på botten. Jag kommer av med hela tiden. Vi ska fiska här nu. Kolla Adam på lodet.
Ja, jag har ankrat. Ja, bra. Här ska vi fiska. Nu kommer vi dra dem. Vi har hittat ett ställe, det är en kant här med massa betesfisk. Eller bytesfisk. Och det var ingen abborre just vid kanten, men här ser det ut faktiskt som att vi har hittat något. Så nu ska vi se om det går att få upp dem också. Hold your horses. Jag är beredd med hoven. Det är bra, det är bra, det är bra. Kom igen nu då. Vi som skulle briljera den här dagen. Den är inte över än. Nej, men jag tror att de kommer komma igång mer på eftermiddagen sen. Mm. När vattnet har värmts upp av den värmande solen. Mm. Eller? 7,5 centimeter. Ja. Där. Har du fisk? Jajamän. Ja, Didrik en fisk. Känns som en borst i alla fall. Det är en borst. Jag kör ju faktiskt med 7,5 cm Stanley. Nu kör jag Stanley där. Ja. Ja, men det är också safe call alltså. Ja, den här borten. Snyggt. Det insåg inte lika hungrig ut som det. Nej, det var faktiskt inte alls lika bra hugg. Ja, det ser mer mätt ut. Den är lite mer mätt åtminstone. Vi tar dem. Fan, det här behövde vi. Snygg fisk. 2 stycken snabba borrar. Jäklar vad snygg. Riktigt coola fiskar. Lite mer buk på den här än den andra som Danne fick, men... Min hade ingen buk. Nej. Och de ser ut att vara hungriga i alla fall. De klipper dem. Får se. Åh jäklar, den där stämmen. Kul. Kul. Åh jävlar vilken hugg! Det här måste vara gädda. Ja, det är gädda. Satan vilket hugg. Nu är livsnoken här. Känner jag. Jävlar vad den hugg. Ja, jag gör plats i hoven för jag kommer behöva låna den snart. Satan. Han här borde fisk här ute. Ja, det är jäkligt. Oj. Kolla. Fan. Ja, den här är gädda i alla fall. Ja, det är helt säkert. Ja, kommer han ut igen. Du som höggs in i helsike hårt med 0,68. 2 fina fiskar av Team Westin som hittat ett produktivt område och först med att knäcka koden i sjön. Didrik, har vi hittat dem? Nu har vi hittat lite fisk. Jajamän. Hela förmiddagen har gått åt till att bara försöka hitta lite individer, men vi har inte direkt lyckats hitta fisk på sidescan eller på 2D, men nu kör vi lite blindkastning här på en stengrynna med lite sand som Daniel sa. Och 2 snabba abborrar och en liten söt gädda. Ja. Nu jäklar Danne. Nu är vi på G. Du tar hem där. Nu är vi på G. Nej, vi har ju lagt jättemycket tid på det, för vi, oavsett vad det krävs för att vinna dagen, så vill ju vi vinna perchfight. Vi har ju liksom verkligen trott att vi ska kunna hitta någon sån här samling med fina abborre någonstans, och det har vi inte gjort. Verkligen inte. Så det blir ju blindfiske för hela slanten nu istället. Då gäller det att hitta rätt spots alltså. Men det här är ju som sagt jättefint strategiskt med djupt runt om. Sand, sten blandat. Det brukar vara ett bra recept. Du, jag har fisk. Men den är jätteliten. Men chilla här. Jaha, okej. Då vet man att fisket är trögt. Man säger, vad var det? Ja, den är super. Ja, jag fattar. Men, ja, men okej. Det är ju fisk här i alla fall. Ja, ja det var en mini. Ja, men okej. Jaha, gott folk. Bevis på att det finns abborre i sjön. Bevis på att det finns abborre i sjön för Team Rappala. Det var ju knappt så, jag trodde jag hade fått ett gruskorn på. Men du, hur många gånger har man sagt det här? Men titta vad fin den var. Va? Hejdå. Vad har jag att säga om platsen mer än att det bara är ett nytt ställe? Alltså, är det något särskilt för fisk? Jag har en abborre på. Första kastet, jag har en jätteliten abborre på. Men vi åkte ut på friliggande grund.
Eller är gräs jag på? Jag vet faktiskt inte ens. Friliggande grund åkte vi ut. Jag måste fastna i en annat. Ja, Nej, jag fastnat i en abborre. Fastnat i en abborre i mun? Nej, det är bak. Åkte ut, körde ett friliggande grund och jag felkrokade världens minsta men finaste lilla abborre här. Så fisk fanns det. Nu kan de bara bli större. Jag vet inte vad man ska säga om det. Märkligt att få den där i. Måste varit fram och... Bättre David? Kan vara. Hov? Ja, typ. Det är härligt när man blindfiskar. Nu har jag någon typ av fisk på här. Det var så här, jag var helt paralyserad. David, dagens första persil, David. Bra jobbat. En abborre. Den är ganska smal den här, men den här är godkänd. Japp. Så det här känns ju faktiskt fantastiskt. Vi har fiskat ganska länge utan att typ knappt ha en enda känning. Sen får Tobbe en otroligt fin, vacker men mikroskopisk abborre. Så slänger jag ut det som jag och Tobbe brukar kalla för the jig of jigs. Och det är en pulsjad 8 cm. Säkert kort. Fin abborre, lite sned fena men annars var den vacker. Tar vi och väger in den här och rapporterar. 0,53 ser det ut som. Bra jobbat David. En abborre i alla fall. Inte den största, men den första. David, vi måste stressa upp lite fisk. Ja. Jag tror att det är varmt och skönt i alla fall. Annars skulle det vara jobbigt. Det ser ut som ditt livs stora antagonist kommer där borta, David. Min stora nemesis. Så du sa på mässan, nu bara, där borta är din nemesis, Jonte. Visst är det Jonte? Ja, där. Jag skulle säga att redan innan den här tävlingen startade så har min största nemesis varit Jonte. Jonte, Jordekorre och Mogge Meräna som vi kallar dem. De kommer här i full kareta och ja, vem vet, de kanske har dragit 5 kilo så jag tycker att nu ska vi fånga på 1 och 2 istället. Men eller så är de lite vilsna. Man vet inte alltså. De bara kör. Jag tycker en sak som vi gör bra, David, det är ändå att vi åker inte bara båt och vill liksom... Men det här känns som en mer lagom mix än dag 1. Ja, absolut. Fan var det där? Hade du ryckt direkt eller? Ja, det kändes som det. Men det måste vara jag som slog in det. Nej, så var det där, så det? Nej. Eller? Var det? Så länge sedan vi fick fisk. Jag har glömt hur det känns. Det är fortfarande skralt på scoreboarden, men några av teamen har åtminstone hittat godkänd fisk. Westin i topp med Shimano och ABU tätt bakom. Ja, vi har typ en halvtimme kvar till lunch, till break, till halvtid. Vi ska väl säga att vi kliar oss lite i huvudet. Det är svårt. Vi hade förväntat oss mer av det här stället. Det såg jävligt fint ut på sjökortet och det ser fint ut nu när vi åkt och kolla också. Bra stenrygg som går ut. Vi har ju haft kontakter och haft fisk. Så det ska vi inte säga att vi inte har haft. Men absolut inte, vi är absolut inte nöjda. Så att vi krigar på en halvtimme. Sen får vi utvärdera och se om vi efter rapporten ser vad de andra hittat på. Om vi får ta rygg. Jaga Tobbe kanske. De ligger ute på... Ja, de ligger på de här djupgrynnorna. De ligger på flaken ute. Tycker att det borde stå några abborre här. Du har ju en fin struktur till vänster där. Och så är det som det här är det djupvatten och så är det, grundar det upp här. Det var ju som en kant här. Ja. Har den? Ja, jätteliten. Ja, nice. Det är fjong, men det finns fisk. Ja. Men det var en sån där som jag tappade förut. Ja. Gull. Nu då? Nej, det är botten. Den där satte sig, alltså det där kändes. Det var inte okej. Vi får dem igen. Det fanns ju en liten abborre, kanske finns en större. Eller, har den?
Trillar du? Ja. Men de är ju små alltså. Jaha, jag tror du körde 12 centimeter. Nej. Vad var det du sa till mig? Va? Hova över dem. Ja, men de här är inte något vi ska ha, men schysst mörka de var. Kul, får se. Det så här ser abborre ut. Och... Kul. Ja, men nu... Fisk i sjön. Tänk om det står några större här då. 2 kast, 2 hugg. Den högg ju bra. Mm. Där, nej, den var lite bättre, hörru. Bra strike. Är du igång nu? Ja, nu är jag igång. Jag har ju inte mer än landat där ute. Jag vill också. Det är mot vita björken där borta. Yttersta björken. Det finns fisk i sjön i alla fall. Kolla nu. Det där kunde varit en godkänd pirre. Ska vi bara ta en... Där var den. Ja, det är nu är det bättre. Nej! Va? Miss it. Nej! Är det sant? Det där så var ju knakare. Det där var en bra fisk. Annars tar den inte slir. Nej, ja, det beror ju på för sig om du har kikat ur. Chicken slir. Chicken McQuarrie. Nej, men min var också, alltså det var ingen dålig. Vi har inte råd med det där. Nej, det där var inte okej. Jag tycker de hugger konstigt på mitt bete. Du vet, man kanske ska ner och nädda dem där. Alltså om det står ett gäng där nere, uppenbarligen 4 strikes på samma fläck. Ja. Det där var inget bra. Coolt. Nu är vi igång. Tog ju lite tid dock. Du kastar samma fläck eller? Ja, jag kastar lite längre in nu. Jag kastar lite längre ut då. Undrar hur mycket de här aktiva abborrarna rör sig. Jag skulle nog tro att de står rätt still. Jävla svin. Jag skulle precis säga, jag hade nog ett hugg, det hade jag. För kommit direkt efter också. Där. Perch. Fantastiskt. Nu kör jag ju 12an chattis, men det är ingen stor fisk där, men godkänd är det nog. Alla fiskar kan vara viktiga idag. Grymt. Kasta ditåt för han var inte ensam. Yep. Eller så vill han verkligen ha den. Kolla vad han sleva i sig. Det är ändå en 12 chattis. När han väl tog. Ingen stor, men 0. Nu börjar det lukta förra Perchfight, eller 0,35. Han får gå i så här. Slipper vi hålla på att ta i honom i onödan liksom. Fort. Bra Danne. Gött. Riktigt jäkla bra. Luktar Predfight Lake X 2019. När vi vann abborrdagen där Lake X, då var det också så här. Precis innan lunch. Han slevade i sig en 12 alltså. Ja, utan problem alltså. Ska vi inte åka in lite då Pelle? På andra sidan grundet. In en lite, bara testa längs kanten där. Du menar längst i? Det känns glödhett här just nu bara, det där. Ja, bättre. Åh! Den där såg ju tung ut. Tog den alltihopa? Nej. Det där var kilos. Ja, den där såg tung ut. Men då vet du vad, jag ska också köra lite kärd nu. Det där var kilos. Brände en riktigt fin nyss. Men det är bara på det finns flera. Fan! Precis, vi står och pratar om att vi ska byta, det är så jävla hett här. Då bara smock. Och det var bara stopp. Och sen lossnade den. Hur är det möjligt? Nej! Det där får inte hända. Det får inte hända. Det där var en kilosfisk. Det där var en kilos.
De står i det här sten och bara gömmer sig liksom. Pelle! Hur är det möjligt? Det där var en kilosborre. Hur är det möjligt att du gör en sån här jävla miss alltså? Usch! Det var inte, jag gjorde krokaren ju liksom. Gjorde ju mothugg. Fan alltså. Jävla dåligt. Hur kan den gå loss? Satt väl inte helt. Nej men vad fan. Det får liksom inte hända det där. Bara ta en till, Pelle, herregud. Ta en till så har vi 2. Det var bra för självförtroende oavsett vad. Vi vet att vi kan fiska på här. Det här är ju våran spot. Ja, det där var... Det var ju den som stack ut liksom. Här finns det fisk. Hur stor tror du den var? Här finns det fisk alltså, som kan, alltså jag ska inte säga det högt, men jag tror att de kan närma sig 1000 gram eller större. Någonstans mellan 1000 och 2000 gram skulle jag säga. En plussare alltså? Alltså tänk typ ett mjölkpaket. Det lilla. Nu hade jag högsugg. Nej! Jo. Nu står vi okoncentrerade här. Ja, sorry. Fan också. Det känns jävligt surt att vi brände den där, det kan jag säga. Ja, det blir spännande. Det är bara 2 minuter kvar till rapport. Ja, för fan. Undrar vad det blir av det. Men nu känns det ändå rätt bra. Nu har vi ändå förnulat ut hur vi ska fånga fiskar i den här sjön. Så bara glida in så vi kan få ett kast till på lite nytt vatten här. Ja, så bara laddar vi rätt in över grynnan. Shimano och Rapala har vi inte sett röken av. Nej, jag tänkte på det med. Shimano har vi bara sett sedan starten typ. De vill man gärna inte se. Där. Ja. Sista kastet. Tror du kan vara en abborre? Ja, det är klart en abborre i sista kastet innan lunch. Nu är ju klockan 30 också så det är ju... Jajamän! Joho! Fjärde firren på pappret. Vad skönt! Snyggt Erik, snyggt. Fan, redemption alltså. Ja, det är en till. 650. Snyggt Didde. Stanley återigen. Sista kastet för denna episod. Snygg fisk. Otroligt vacker abborre. Det är nog fasen störst idag va? Den är ju välmatad och god. Nollad. Snyggt. Vad skönt. Ja, snyggt. 770. Snyggt sista kastet. Nu kan vi äta lunch med ro alltså. Verkligen. Ta din abborre. Jag måste ju inte säga hur känslan är. Jag tror alla där hemma vet hur känslan är. Men det är så, vi får ta nya tag efter lunch. Sätt upp en plan A, plan B och plan C. Och en vändplan på det. Och en vändplan, så kör vi. Ja. Det spelar ingen roll att vi flyttade fram det här en månad. Det är lika jävla uselt. Jag har inte varit på... Jag hade en abborre i typ första kastet, sen ingen mer. Ja, en liten duttis. Ja, men de vinner man ingen förtfight på. Nej, det är ju lunchrapport. Vi ligger sist. Ja, kanske. Tillsammans med några andra. Ja, jag tror att det är fler som ligger sist. Vi får se. Tar vi lite käk och sen så återkommer vi. Det tycker jag. Bra idé. Ja. Slut på förmiddagen David, bra jobbat. Ja, det var ju skralt resultat alltså. Men det har varit en tuff nöt att knäcka det här. Ja. En kall nöt att knäcka har det varit. Ja, men vi har lagt mycket grundarbete. Vi vet hur sjön ser ut, vi vet att det är tufft att hitta bytesfisk.
Vi tar rapporten och sen så steppar vi upp. Vi kan nog använda rapporten till någonting i alla fall, det tror jag. Man får lite mera koll på vad som händer på den här sjön. Nu kör vi. Frustration i en del båtar och glädje i andra summerar förmiddagen på ett enkelt sätt. Tuff start, men Westin lyckas trots det pilla upp några godkända och leder klart med totalt 2580 gram. Oj. Vi dominerar. Herregud. Ja, jäklar. 2 vid lunch är Shimano och 3 ABU. Fy fan vad tufft hörni. Det är... Ja. Då är det bara att grinda. Fan, då är det bara att grinda. Alltså... Det här var mycket tuffare än vad jag trodde. Och det här får jag ändå säga borgar gott för oss. För Söder, det viktigaste för oss är att många team kliver om Söder. Vi kliver om Söder, annars är vi helt ute ur den här tävlingen. Annars är vi rökta, men nu känns det som att det finns en chans. Men nu David, nu blir jag som en blodhund. Ja, nu jäklar, nu smäller vi oss lite käkar och sen är det bara på igen på eftermiddagen. Ja, fram med bruschettan. Nu käkar vi. Bruschetta. Övriga team har 0 godkända upp och behöver verkligen steppa upp under eftermiddagen. Ja. Det blir en nöt att knäcka. Verkligen, verkligen. Ja, lite käk på det och så får vi se vad vi hittar på. Yes. Du vet väl om att alla produkter i Perchfight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Nej, vad gott. Redemption. Stekt fiske. Väldigt, väldigt segt fiske. För vissa. Nu äter vi lunch. Lite varm mat och så ses vi i nästa avsnitt. Ja, vad blir det? Episod 4. Episod 4. Oh, yeah.